Tja! Sitter här på Sweet Spot. Sitter i grävan. Håller på att renovera hela stället. Har schaktat av typ en tredjedel. Byggt en skrubbkick. Rustat upp dubben igen. Ska fixa inrun och grejer till boxen och den andra dubben. Ska stöta upp en ny ramp och bara plöja av hela området här så det ser fint ut. Sen ska jag finjustera lite med grästrimmen. Bara rör runt här. Vet inte om man ser det, men gräset har växt satfläsk. Så jag ska dra igång nu och bli klar med det. Sådär, nu har jag schaktat halva delen. Ska ställa rampen mitt i så det blir en rak linje. Sen ska jag ta bort den här delen och tänkte bygga ett litet step-up kick med jord bara. Lite extra roligt tillbaka till ramperna. Nej fan, fin besök. Stabben. Farsan vet du. Lite fin pickis idag. Jajamän. Hallå. Tjena farsan. Det är klart det blir ragga musik i en ragga bil va? Det fanns en rockabilly-sed i bannan. Ja. Ska vi smörja grävar? Smörja grävar alltså? Smörja grävar var det. Fan farsan, är det inte lite svårt att se vilken hastighet du kör med alla de här siffrorna? Stämmer i alla fall inte. Känns lite ensamt här. Så här mitt på dagen. Inte en kott där. Enda man kan prata med det är sitt eget eko. Niklas! Ja? Vad är det? Ja, jag är klar med dubben här. Ska visa hur det ser ut. Bara lite fix kvar. Som man får fixa för hand. Med asfaltsraka. Där kommer upp. Bra! Och landa där borta. En bit. Nu är det bara att köra för hand det sista. Så man får en perfekt shape. Så där någonting. Ser väl bra ut. Här vet nu. Tror man bara kör hoj? Nej, nej, nej. Det här är det man håller på med mest när man kör freestyle. Shapea och bygga. Men det är det som är kul. Bygger, sen när man väl får prova det, då blir man glad. Woho! Så skriker man då. Ah! Nu börjar det regna. Satan. Ja, det vart kul när det här funkar. Funkar inte skit. Jävlar det regnar ute. Satan vad det regnar.
nu då? Nej, regnade den in på mig? Skämtar du med mig? Inte sant. Nej. Farsan har inte tätat här. Hallå? Jag har suttit i grävan i 5 dagar och restat upp sweet spot här. Tom har kommit ner efter sitt jobb och hjälpt till med att göra allt för hand. Dirigera lite. Ja. Hängt på spaden. Typ. nu har vi dragit upp en dubbel som är där. En skrubbkick här precis nedanför. Sen här bakom så ligger en dubbel till som vi inte har vågat hoppa på än. En 16,5 meter. Den där 10:an har vi satt dit. Och sen har vi fixat en box och en dubbel där också. Sen har vi hyvlat av hela sweet spot. Det finns att leka på. Ja. Fuck yeah. Vi börjar bli trött i handleden redan. Ja. Satan. Nej, nu ska vi köra. Du vill inte vara med längre så.